Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Unforgiving, A Northern Hymn, del 2. Sist så hoppar vi ut ur den här buren. En gång hoppar vi ut i vattnet och det gick ju inte så bra. Så nu hoppade vi ut här på den här bryggan istället. Och nu hade vi tänkt att vi skulle fortsätta på den här läskiga resan. Förhoppningsvis har träskmonstret stannat där vi lämnade det och kommer inte att hälsa på igen. Här har vi en bok. Den drunknande gasten. Strandvaskaren. Åh, oh, strandvaskaren. Fast i myren. Va? Strandvaskaren fast i myren. Fast i myren, inte fast i... Okej, jag förstår. Värnar om de territorium runt dess kropp. De som kommer för nära kommer besittas och förgöras på de mest hemska sätt. Det var den som vi träffade på. Nu är det någonting som knarrar. Gudomliga uppoffringar. Ja, men den där har vi redan sett. Den behöver vi inte se igen. Okej. Om träskmonstret är den... Fy fan, den får inte komma hit igen. För då blir jag förbannad och rädd. Och läsken och rädd. Läsken är ett nytt ord. Ledsen och läskig. Är det? Ajajajajaj. Jag har lite för högt på. Jag tror jag ska sänka. Eller jag menar, jag har lite för lågt på. Jag tror jag ska höja. För jag är ingen rädd hare. Kommer vi gå in i skogen igen? Måste hitta Lukas. Vart tog den lilla parveln vägen? Va? Har den stött på några monster? Eller något sånt? Något läskigt? Lägg av. Det knakar och brakar. Nej. Alltså, nu ska jag gå... Nej. Men det här är ju bara som uppgjort för att nu kommer det komma en jumpscare. Hej och hå, jag kommer bli rädd. 1 och 2, bajs i byxan. Nej, aha, skit i där då. Skit i där då. Eller? Runt kanten där. Nej, nu kommer den. Det är lugnt. Jag vet inte varför ni blir så nervösa för. Alltså, lugna ner er några hekton så ska ni se att det här kommer gå så himla bra. Vad har vi att göra med? Ett tågspår? Där är någonting som lyser. Det här är tågspåret! Hallå! Nu är vi någonting på spåret. Dentess! Välkommen till Matti Bum-kanalen. Här har vi roliga skämt och vi är rädda för sådana här spel. Jag tror jag följer spåret. Vad är det värsta som kan hända? Nej. Vad är det för tågspår som... Vad är du? Åh nej. Du är ett... Ja, jag kan lukta dig med. Du luktar svett och fis och det tycker jag inte om. Då springer jag. Om du kan lukta mig, då springer jag. Var det där ett troll? Jag tror att det där var ett troll. Jag hör den. Jag hör den klampa bakom mig. Spring. För de tre bockarna brus springer över en bro. Och trollet som bor under bron är inte snällt. Jag springer ifrån trollet för jag tycker inte om det. Vart tog du vägen? Du kan stanna där du var, trollet. Hur kan du hamna... Vad hör jag nu? Hur kan trollet ha hamnat framför mig? Om trollet är framför mig, då är det bullshit. Den var bakom mig nyss. Kan den teleportera eller? Nej, nu tar spåret slut. Vart betyder det att jag ska gå då? Hit eller? Hallå? Oh, scheisse bananers. Näcken i bäcken. Var är du? Kan du rädda mig? Det är någon som försöker att ta mig. Jag hör någonting. Oh, den är där uppe i skogen. Spring. Och vad var vi hette nu igen? Linn hette vi. Linn. Äsken. Oh, det är någon som lyser där igen. Oh, vi kommer hitta spåret igen, tror jag. Hallå. Åh nej. Hallå. Fy fan vad vi springer. 1 och 2. Sätter ena foten framför den andra och tar oss väldigt långt här nu. Yeah. Allting är bra. Hur är det med er då? Jag har inte frågat det på ett tag. Ah, troll! Du... Med mig är det bra. Jag känner mig faktiskt ganska lugn idag. Försvinn ur min åsyn, ditt trolläckel. Och det är bra med er med. Perfekt, va? Vad kul vi ska ha det. Det är troll och... Det gick ju ditåt och vi går ju hitåt. Så vi kommer inte träffa på dig igen. Inte en chans. Jag hör någonting. Trollet. Alltså ditt äckliga... Va? Nu händer något med musiken. Slut. Oh. Alltså det är många ljud som jag bara hör. Och sen jag bara... Whack a crack. Oh. Nu ska jag gå in i vattnet eller? Det är en flaggstång.
Gida mig sånt barn hon var. Vart ska jag nu? Oh, jag tyckte jag såg någonting där. Va? Tyst! Jag hörde en någonting som gick sönder. Åh, fy fan, jag är nervös. Jag antar att jag ska följa den här elledningen nu då, eller? Hello? Hepp! Glider ner! Woo! Jag får flashbacks från när vi gled ner på det där Hellberg-telefon. Vi ska till telefon, tror jag. När vi gled ner för det där och landade på älgen, va? Men det var ju så himla kul. Vi har haft så himla många roliga stunder i det här spelet än så länge, va? Vi blev kidnappade av våran bror. Fan, det där ledde ju ingenstans. Vi gick in i en skog helt själva. Vi såg ett träskmonster. Vi åkte i en bur, hamnade i vattnet. Såg näcken i bäcken. Och så träffade vi på ett troll. Fasen, vilka roliga moments vi har haft. Vad är det här? Vad är det här? Va? Det var någon som andades på mig. Asså! Massa ormbunkar. Nu får vi se upp här. Det gömmer sig säkert en annan snok här inne. Åh, där borta är ett vindkraftverk. Eller inte ett vindkraftverk. Vad heter det? En kvarn. Vad heter det så? Windmill heter det på engelska. Men jag kommer inte på vad det heter på svensk. Nej, träsk igen. Vad fan? Ah, träskmonstret kan vara här. Det kan vara här. Men det är det inte just nu. Jag vill inte landa i vattnet. Oh, träsket. Myren. Det är ju en myr förresten. Det var ju inget träsk. Det var ju en myr. Jag hörde något där borta. Då springer jag hitåt. Hej då, träskmonstret. Men du är ett myrmonster. Hej då, träskmonstret. Jag springer på en ö. Ja, nej, nej, nej. Fy fan, hjärtat slår. Åh, Linn hon går. Hjärtat slår och Linn hon går. Jag kan gå dit, men jag kan också gå hit. Så jag prövar att gå hit. Jesus Christ, superstar. La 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 la. Märks det på mig att jag är lite nervös idag? Det är någonting som inte stämmer. Som inte är som det ska. Varför går jag mot det här ljudet? Är jag på riktigt dum i hela huvudet? Jag tror det. Jag är som Lukas. Helt blåst. Eller är det Lukas som skrattar där borta kanske? Lukas! Lukas, kan du vara här någonstans? Lucky boy. Pappa. Och singo alla kexen. Känn ingen sorg för mig, lucky boy. Tycker om dig. Det du gör. Aj, fan, trolläckel. Jag springer. Jag vet att du kan lukta mig, trollet. Men jag känner din doft med. Det är en stank. Det är ingen doft. Det är en stank. Och den är inte så trevlig. Det stänk, alltså. Det luktar bys. Det luktar bys. Det luktar bys. Vad hör jag nu? Jag hör röster i mitt huvud. Nej, det sparas. Det är inget bra tecken. Det betyder att jag kan dö snart. Oh, tjejse. Fast det är bra i och för sig att det har sparat nu. Jag springer upp här. Inget troll, det finns inget troll. Det finns ingen näckebäck, det finns inga troll. Åh, jag gillar inte det här när man kommer in i granskogar och det kommer vara så himla täta grenar och jag kommer bli rädd. Det är Lukas! Lucky boy! Vad fan är det där? Lukas, rädda mig från trolläcklet! Varför sitter du här för? Vadå? Vad fan ska jag smyga? Jag smyger så gott jag kan. Det är ett troll. Den kan känna våran lukt. Lukas, du vet att den kan känna våran lukt, den sa det till mig. Han sa, jag kan lukta dig. Och jag bara, nej! Jag vill inte att du ska lukta mig. För jag luktar dig och du luktar inte okej. Okay. Men fy fan, kolla äcklet, vad snaskar han på? Kan jag få lite? Vad är det du äter? Oh, Jesus Christ, superstar. Jesus Christ, superstar. Okej, nu börjar du springa helt plötsligt. Varför får inte jag springa för? Lukas, du springer ifrån mig! Lämna inte mig nu, Lukas. Det smäller direkt. Du får en... Oh, Lukas, vart tar du vägen? Lukas! Spring inte ifrån mig! Vart tar du vägen? Lukas! Där är du! Jag trodde du var död. Det hade varit skönt för sig. Hej! Fan var den där? Det var ett troll! Jag såg den innan också. Den här skogen är full av såna saker.
saker. Vi måste röra oss vidare. Ja, jag följer nu äntligen att vi hittar varandra. Jag tycker inte om dig, Lukas, men det är skönt att när jag är med dig, då vet jag att du kan offras först i alla fall. Så det är skönt. Då kan jag bara slänga iväg dig åt ett håll och så springer jag åt andra hållet. Och det är alltid skönt att ha en utväg så. Ska vi gå in i en grotta? Är du... Lukas, du är här uppe. På dig, Lukas, är det något som fattas. Ska vi gå in eller? Ska vi stå här och vänta? Ska vi vänta på att trollet tar oss eller ska det gå någon gång? Fy på dig, Lukas. Vad går och rapar och fiser och pruttar? Nej, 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 nej. Ner i gruvan i vi gå. Hej ho, hej ho. Jag slog i min tå. Nej, nej, men... Självklart så ska din... Hade du inga mer batterier, Lukas? Åh, oh, nej, det där kommer hända några gånger nu. Och sen plötsligt kommer det vara en jumpscare och jag kommer bli jätterädd. Och jag kommer bajsa på mig och det kommer inte vara trevligt. Kommer vi ut nu? Sist jag gick i en grotta så här så kom det ner en hand och sa jag kan lukta på dig. Och jag bara, nej. Det känns inte bra för mig. Jag vet inte hur det känns för dig, Lukas. Och vad ska vi göra här nu då? Ska du be mig hoppa först igen? Va? Lukas? Kan du lysa ner nu så vi ser att det inte är en älg där nere i alla fall? Inte det. Då går jag väl ner då. Oh! Oh, kommer du, Lukas? Tack gode gud att du inte lämnar mig. Jag måste ju ha dig så jag kan offra dig. Förstår du väl? Har du inte fattat det än? Hur gammal är du? Oh. Shit också. Var du tvungen... Åh, jävlar vilket lagg. Lukas, du får det att lagga. Okej? Okay? Nej, det betyder att de spånade in typ trollet eller någonting nu. Så jag kommer att bajsa ner mig. Nu ser jag någonting där borta. Ser du vad jag ser, Lukas? Det känns som att vi har en liten ensidig konversation här. Vi har ingen konversation. Det är jag som har en monolog. Så att... vi har ingen dialog. Vi har en... Jag har en monolog. Åh, trall! Spring, spring, spring! Där är troll bakom oss. Han är inget sånt här nättroll. Du vet, han har stora ben, Lukas. Snabbare. Jag måste snabbare. Jag kan inte springa snabbare. Jag håller in shift så hårt jag kan. Holy shit, holy shit, holy shit. Den kommer närmare, ja men ta Lukas först. Lukas först, Lukas först trollet. Lukas smakar godast. Åh, jag blir tyst Lukas. Jag springer så fort jag kan. Under bron, över bron. Vi måste stänga igen de här portarna. Kom igen, stanna inte. Okej, nu är vi här. What? Vad händer nu? Ajajaj. Det där lät som en ben som knäcktes eller någonting. What? Aj, nej! Han klämdes! Av någonting! Lukas? Hur mår du? Åh, oh, nej! Jag vill ju inte offra dig än! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Nej, jag måste döda Lukas! Fy fan, då kan jag inte offra dig sen. Åh, oh, nej, det här är ju inte så bra. Här får du för att du kidnappade mig. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Nu är vi ju själva på riktigt här. Fan. Nu har vi ingen som vi kan offra. Hallå, är det någon som vill bli min vän så jag kan offra den om trollet kommer? Åh, oh, vad har vi här? Karantan. Hogg. Smitto... Kan ha karantän, hög smittorisk. Jag fattar ingenting. Karantan, hog smittorisk. Jag tror det var någon som hette hog smittorisk. Men sen ska man ju lära sig att läsa också. Åh, vad har vi här? Väktare. Är det någon som är här? Nej, fy fan, det kommer vara en snuskväktare här inne. Hallå? Är det någon som bor här? Kan jag stänga dörren efter mig eller? Ja, oh, tack. Så att ingen smyger in bakom mig. Vad har vi här? Den stora mannen. Den stora mannen som uppehåller sig i skogen är vildsint och mycket farlig. Dock är han lätt att se och höra med sin stora kropp och klumpiga fotsteg. Oh, så nu lär vi oss om den. Näcken! Det var näcken! Vid altaret väcktes Frejas ilska och hon frammanade eld ur sin vrede och brände hans ögon och händer. Så att han aldrig skulle kunna spela på den magiska harpan igen. Okej. Okay. Kvällsbladet. Pojkar hittar stora fotspår i skogen. Jävla intressanta nyheter här.
Folkbladet. Oh, vad är detta? En symbol. En annan symbol. En till. Wow, en glasburk. Wow, wow. Vad ska vi göra med den? Ingenting. Har vi någonting här? En sån här sparsymbol igen. Vad är det grejen med den där symbolen? Har den något? Oh, en nyckel. Och en karta. Freja, vart är vi? Väktare, vi är där. Vart vill vi gå då? Harpans sal ser ut som ett ställe som vi ska till. Jag tror att det röda stället där har vi varit på. Vad är det där? Vad står det? Klocktorn. Den dörr här. Jag lovar att den här jätten... Eller, hallå där. Jag lovar att den här jätten kommer att springa runt här inne i det här området. Och vi måste passa oss för den. Vad är det där? Vad är det för lustiga bilder som är här överallt? Nej, det här tycker jag inte om. Nej. Jag tycker inte om det. Tycker inte om det. Åh, oh, fy. Fy, läskig kvinna. Ha! Här var det mörkt. När får jag någon ficklampa ens? Jaha, en dalahäst. Några symbol. Vad är det som låter nu? Holy shit! Nej. Jag tycker inte om det. Jaga, flå... Vad står det? Jaga, flå, stycka, att leva av skogen. Harald Höglund. Vad är det som händer med musiken? Vad är det här? Ew! Nej. Ew! En bajspotta! Varför har alla den där boken gudomliga uppoffringar för? Det tycker jag inte om. Ingenting här inne. Nej. Jag vill ju gärna ha en ficklampa. Alltså, men jag tror inte det kommer hända. Jag har nyckeln nu. Så jag antar att jag kan komma ut här. What? Vad är det där? Är det månen man ser där borta? Ska jag gå hit? Det här är telefon kanske. Ska jag ta en kik vid telefonen först? Hon är annorlunda från de andra. Vem var det som sa det? Ja, tyst på dig! Ja, jag är annorlunda. Det har min mamma alltid sagt. Han kommer aldrig vilja ha henne. Vadå, jag är väl... Har du inte sett min sexy body eller? Jag är ju hur ursnygg som helst. Du har inte en chans mot mig. Du kommer aldrig ta någon ifrån mig. Jag ska inte ta någon ifrån dig. Okej, okay, om du lugnar ner dig några hekton så ska vi se att det här kommer att bli... Vem var det? Det här tycker jag inte om. Holy shit. Nej, jag tycker inte om det här. Tändstickor. Tänd en tändsticka. Tänd en tändsticka. Stå inte och pilla på tändsticksasken. Vad gör du? Vad är ditt problem? Hello? Det var någon som låste in mig här. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. Titta i tändsticksasken. R. Ja, då ser man hur många tändstickor man har kvar. Okej, okay, så jag ska inte använda för många tändstickor då, I guess. Blankt papper. Kan jag komma ut här någonstans? Alltså, Jesus Christ, det här spelet når mig på sådana nivåer som jag inte trodde att det skulle göra. Okej. Okay. Vart ringer det? Ska jag öppna här? Nej. Okej, okay, vart ringer det någonstans? Sluta! Åh, oh, förbered dig på jumpscares! Ringelingling. Hallå? Är det någon där? Hallå? Ragnar? Ah! Är du där? Nej, jag är inte Ragnar! Du måste komma till Helberg. Vad är Helberg för någonting? Men vi hittar en trygghet här. Okej. Okay. Här kan de inte hitta oss. Okej. Okay. Gå mot ljuset, till gruvan. Och över sjön. Över sjön? Spela vår låt. Spela vår låt så skickar Rune över båten till dig. Vi ska dit, eller? Men vad kvinnan, eller vad det nu var, som var utanför då? Kommer inte den försöka ha ihjäl mig nu? Det känns som det. Den tyckte att jag var för snygg för att vara här. Det jag kan ju förstå det. Jag menar, kolla på mig, va? Jag var ett snygg. Ah! Oh, det är lugnt. Det är lugnt. Vad har vi här? Helberg! Det var hit vi skulle. Åh, en till dalahäst. Den här var fin. Vart är kvinnan som trodde att den var någonting? Håll dig borta. Spela vår låt. Vad står det? Ragnar, spela vår låt så vi vet att det är du. Nyckeln till vindbryggan och porten finns hos väktaren. Ah, jag måste ha harpan. I need to have the harp, I think. Så vi ska springa tillbaka och se vart harpan är. Förhoppningsvis inte dö av vad det nu var som slår igen dörren för oss.
Det här är mitt sätt att hantera såna här skräckspel. Jag pratar lite för mycket och lite för högt och skriker lite ibland. Väktaren, hjälp mig. Det är en kvinna som säger att hon är snyggare än mig. Och vi vet alla att det är omöjligt. Stäng dörren, stäng dörren. Halleluja. Okej, så vi är här nu. Vi måste ta oss till Harpans sal. För det är Helberg vi ska till sen. Så vi måste alltså gå ut där via klocktornet, via Frejas små över vindbryggan. Och sen, alltså fy fan, det här kommer inte bli lätt, hör ni. Men jag tror att vi får gå dit nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som vi hade för Unforgiving, A Northern Hymn idag. Om du gillar Unforgiving och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Fy tusan vad det här spelet är bra men läskigt. Jag mår så bra och är så rädd. Och hej och hå. Ja. Hej då.